Hur kändes det här? Nervöst. Vi vet att han är en fighter. Han har aldrig rivit en bom sedan vi började hoppa in i 20 med honom. Så att han har ett fantastiskt huvud och ett fantastiskt hjärta. Hur länge har Steffi haft? Två månader har hon haft honom. Vi har själv fött upp honom, vi har själv ridit in honom och ja. Jag har ju lite samarbete med Greve Lunda, så att det var ju naturligtvis Steffi som skulle rida honom. Finns ingen annan. Vad väntar framöver? Nu ska han åka hem om en liten stund och sen ska han på bete. Och sen börjar vi jobba inför höstens tävlingar. Det är hem till er? Nej, till Greve Lunda. Ja, han bor där numera. Vad är det som gör Steffi så bra? Hon har ju lyckats fantastiskt den här veckan här. Ja, du är den som vet. Hon var ju fantastisk redan på ponnytiden. Hon är ju en fantastisk ryttare. Det är millimeterprecision som gör henne till världens bästa ryttare.